Och nu Björn Ulvaeus. Du är här som representant för årets populäraste 10 toppartister. Alltså Björn och Benny, Agneta och Frida. Ni har ju haft 5 låtar på listan i år. Förutom Ring Ring är det Another Town, Another Train, Love Isn't Easy, He Is Your Brother och I Am Just A Girl. Eurovisionsschlagertävlingen har väl en stor del i er framgång? Ja, det har den naturligtvis. Men vi hade ju redan innan försökt oss på ett par gånger. Som He's Your Brother där som du nämnde. Men Eurovisionstävlingen har ju en oerhörd genomslagskraft. Det mesta på året skulle jag tro. Vad har hänt med Ring Ring i utlandet egentligen? Ja, den är i alla fall släppt över hela världen kan man säga. Och hittills har den legat etta i Belgien och Holland och Österrike och Danmark och Norge. Och så legat på listorna i Tyskland. Kommer du och Benny att skriva till årets tävling också? Ja, vi har just skrivit färdigt. Vi har gjort 11 låtar nu som vi har spelat in och försöker välja ut någon där. Vad är det som skiljer årets tävling från förra årets vad gäller regler och sånt? Ja, de har ju äntligen en SIFO-utvald jury och det ska bli spännande att se vad som händer då. Ja, det vill säga att de ska försöka ha en jury som är lite mer representativ för folket. Någonting alla 10 topp och svensk topp. Ja, just precis. Ja, då ska vi ta och lyssna alltså på årets populäraste 10 topplåt då. Ring Ring, Björn och Benny, Agneta och Frida. Det var 1973 års populäraste skiva på 10 i topp, Ring Ring med Björn, Benny, Agneta och Frida. Och den här årskavalkaden den presenterades av Kai Kindvall och programmet kom från Norrköping.